Ja, Sebastian, ny hemmamatch på G. Fem raka nu, hysterisk form. Vad säger du om de här sista matcherna? Nej, men vi har spelat bra. Vi är i bra form och spelar med stort självförtroende. Så det är bara att fortsätta på den inslagna vägen och gå för sjätte raka. Ja, din kedja med Lundin och Dahlén producerar ju varje match nästan. Och du fick avgöra också hemma mot Modo. Känslan i derbyt där. Nej, det är såklart underbart att få avgöra ett derby. Sen försöker vi komplettera varandra. Vi vet varandras styrkor, så att bara fortsätta. Vad blir viktigt nu för er att försöka hålla i det? Känns det att serien är i sitt slutskede med grundseriematcherna? Ja. Det är lite viktigare med varje poäng som, jo, som kommer. Jo, såklart. Lagen spelar ju mer desperat eftersom vissa ligger där uppe och behöver poäng och vissa ligger där nere och behöver väldigt viktiga poäng. Så att, det är väl ingen större skillnad. Vi vet ungefär vad alla lag spelar och hur de spelar. Men vi försöker spela vårt spel och utveckla det och därifrån ta fler poäng också. Ja, vad är tankar om HV? De är ju där nere lite desperata. Hela serien är så pass jämn så alla lag slår alla. Det viktiga för oss är att vi spelar vårat spel och tar tag i tempot imorgon från start. Ja. Måste jag även ta upp en bild som varit viral här i din gameruppsättning på bussresorna. Den var ju episk måste jag säga. Är det standard att du kör den där? Nej, nu ska du vara borta 5 dagar och då är det familjen och med tv-spel jag saknar mest. Jag kan inte ta med familjen så då blir det tv-spel. Men det är konsol du kör på? Ja, eller hemma då spelar jag på dator. Sen har jag med ett PS5 som backup som får åka med. Får du någon konkurrenslag eller är du ensam på gametronen? Ingen större konkurrens. Nej, men då laddar vi för matchen imorgon mot HV. Ja, tack så mycket.